på er och välkomna till en ny vlogg. Alltså, jag ska lägga in en video här. Alltså, jag var så klumpig för jag har varit på gymmet i morse och sen så har jag duschat. Och sen så när jag kom hem då så skulle jag ta en sån här shake-grej. Tappar den. Rätt ut över badrumsgolvet. Alltså det är helt otroligt. Jag förstår inte hur jag lyckas. Så att min dag har börjat bra. Och nu ska jag packa för att vi ska iväg. Och nu måste jag verkligen fundera vad jag ska ha med mig. Alltså, kör någon. Ja, vi ska åka till Österlen och ett spa för att fira våran förlovningsdag som är imorgon. Ett år har vi varit förlovade imorgon. Så jag ska packa nu i alla fall. Lite stressad så vi kan komma iväg. Tror jag att jag har packat det jag ska ha med mig. Här har vi min väska. De här ska jag ha med också. Jag sprang ner till förrådet och plockade upp en klänning. För jag menar, jag hittade ingen här uppe. Och jag tog en från en tidigare klädkollektion tillsammans med Naked. Som är alltså så himla fin. Så det kommer bli jättebra. Sen så har jag packat min så här väska. Just det, jag ska ju ha I need a bag. Nu är jag klar. Då ska vi se. Jag kan visa vad jag har på mig. Jag ska ha den här, det är en stickad tröja. Och sen så har jag det här på mig. Det här är en kjol från Monki. Jag kan ta länken i beskrivningen. All matching. Och vi får se vad det är för väder. För att här har det inte varit den bästa, eller det bästa vädret de senaste dagarna. Så jag håller ju tummarna på att det åtminstone det är bättre än här. Att det inte regnar i alla fall. Alltså, det var ju helt blött på gatorna i morse för att det har ju regnat så. Under natten. Vill du köra land kanske? Torken. Jag vet inte nu när du säger det. Väskan. Ja, vi får äta någonting på vägen. Under journey. On the journey. Vad hette stället du ska till? Brösarp? Ja. Brösarp. Vi har ju varit på Ystad Saltsjöbad innan. Och det här är då ett annat ställe. Som, det känns lite så här mysigare. Ja, men alltså, det är lite mindre och lite... Ja, Ystad är lite mer typ så här... Alltså det är mer ett... Ja. Det är inte lika... Ja, det är lite mindre och lite äldre typ. First stop. 10 minuter hemifrån. Ja. Vi käkar i bilen eller? Ja. Det är förbjudet att spela liksom. Det är väldigt svårt att inte göra det med de där känner jag. Så det är alltså focaccia. Kyckling mozzarella. Hoppas att min mage klarar det där, för sist jag åt en sån på espresso så då fick jag skina mig till toan. Ja, det kanske inte är så bra. Kommit in på vårt rum. Jag har fått kissa. Alltså, det var så mycket folk. För visst är det så att... Det här, alltså, vet, först och främst. Jag har gått runt och trott att vi ska till Österlen. Det här är ju Kivik. Ja. Eller är det samma sak? Jag tror Kivik. Mitt lokalsinne. Kivik ligger ju i Österlen. Eller i början på Österlen. Ja, vi är närmare Kivik än vad är Österlen. Men det är ändå... I samma område. Ja, jag har ingen aning faktiskt. Men, det ligger lite närmare här. Ja, det gör det. Men brösar, Peter. Vad är klockan ens? Klockan är 14. Vi ska
byta om. Fanns några rockar? Ja. Ja, vad bra. Och så ska vi gå upp till spat. Och sen om 4 timmar så är det middag. Gourmet-middag. Klockan är nu 17:10 och vi har kommit tillbaka till hotellrummet, duschat. Nu har jag precis fönat håret och jag tänkte att jag ska börja sminka mig för jag blir lite stressad och jag vill bara vara klar liksom. Och så kan man chilla liksom. Så att det fanns en liten spegel här. Så jag ska helt enkelt ta sminka mig. City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love the city of mine. Hej på er och god morgon. Klockan är 09:30. Vi har precis varit på frukosten. Äter lite grann, det är alltså jag har ju, jag kan inte äta frukost alltså. Så det här var nice. Jag fick lite croissant i mig och lite frukt och så. Och lite äggakak. Men nu så ska vi packa ihop här. Our stuff, borsta tänderna. Och sen ska vi helt enkelt ta och checka ut. Så det är väl bara att packa upp då. Då får jag lägga ner dem i din. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Det är ditt fel att de är blöta. Men det är inget. Men jo. Nej. Oh. Vi är utcheckade och klockan är 10. Och nu ska vi faktiskt åka för att vi, hjälp, vi åker ju förbi Kristianstad. Hur går det? Är det all... Är det någon som håller på, sitter och grisar i mobilen? Inte är det jag i alla fall. Nej, men på vägen hem så ligger Kristianstad. Och jag googlade ju givetvis upp ifall det finns kristall och stenar där. Så vi ska åka till en butik som heter Böcker och Ting. Det verkar lovande. Jag såg bilder på stora grejer, ska jag säga dig. Så dit ska vi nu. We made it till Kristianstad. Alltså kolla vad fina byggnader det är. Och nu är vi på väg till den här butiken. Jag kommer grina om den inte är öppen. Det känns som att vi har så otur med sånt här. Att inget är öppet. Trots att det står på nätet att det ska vara öppet. Ja, det ska nog vara öppet. Ja. Är det öppet då? Jag fick med mig 2 kristaller. Det blev en rosenkvarts och en selenit. Kul! Det är verkligen en annan grej liksom, att få känna på dem och se dem i verkligheten. Liksom. Se färgen och sådär. Tack så mycket. Oh, vad gott det luktar. Vi är ju då på väg för att hämta våra pojkar och ska hos föräldrar när de har fått vara på sleepover. Och det blev McDonald's nu. Åh, alltså deras cheddar dip. Här har du ett sugrör.
Och alltså vi håller på att kolla på det sista avsnittet av Vi eller aldrig. Det är jag som har följt det, men jag har sett lite när jag har kollat. Men alltså jag är så känslomässigt investerad i det här himla programmet. Alltså nej, jag har panik nu när man ska få reda på resultatet, eller man ska säga vilka som ska göra slut eller inte och så här. Nej. Du är strösslet på min glass och jag vill ha dig här hos mig och alltid vara. Hallå grabben. Alfons. Hej pojken. Oj. Han luktar gott. We're home with our boys. Åh, gussepojkarna. Har ni mat eller? Ja, det har ni. Och jag ska visa er kristallerna, för nu kan jag öppna dem. Nu när vi har kommit hem. Så, först har vi den här. Detta är ett klot, vad säger man? Det är av selenit. Ser ni vad fin? Wow! Jag vill ha såna här klot, eller vad man ska säga. Så här är mitt första klot. Den är lite större. När det är liksom så här större kristaller vill jag ju verkligen gärna alltså, se dem IRL egentligen. Just för att de kostar ju mer. Och då blev det den här rosenkvartsspetsen. Alltså den är så fin, den har lite så här regnbåge i sig. Jättefin. Jag ska visa mig att filma närmare. Så fin. Och vi har ju då som sagt kommit hem, klockan är 2. Och vid 3 så ska jag åka till stallet. Så att jag ska ta det lite lugnt. Jag kan också visa förresten en ny bok jag har köpt. På tal om stenar och så. Det är den här. Det är då alltså en bok om kristaller helt enkelt. Så exempelvis här så är ett uppslag om ametist. Så kan man läsa om skötsel, ifall den tål vatten och lite helt enkelt om kristallen. Så det här är ju super kul. Men det har varit supermysigt att åka iväg en sväng. Och vi ska faktiskt redan åka iväg imorgon igen, fredag. Men eftersom att den här videon handlade om att vi åker iväg på spa, så tänker jag helt enkelt att vi ska ta och avsluta videon här. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att hänga med. Ja, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!